staplade ovanpå varandra och slutkört. Jag förstod det och vår häst blev väl glad, för nu behövde han inte dra dessa på snövägar i skogen. Jag såg dem staplade på varandra vid en åker. Tre för timmerköraren viktiga skogsverktyg kallades för bocken, och under den fanns getabocken, och underst och nere på marken fanns doningen. Högst uppe på bocken kunde jag se ett avlångt och smalt järn med ganska vassa taggar, och det fanns även för getabocken. Taggarna hindrade nedsågade stockar från att glida av när virket kördes kortare sträckor i skogen, och det var hästar som drog lassen. Getabocken och doningen användes också när det fanns ett lass som skulle transporteras en längre sträcka. I många fall till en å, och där under våren flottas ner mot ett sågverk. Jag deltog själv en vår i timmerflottningen i en å. Under kälkarna fanns det meder av järn. För att det skulle glida lättare på snön brukade timmerkörarna vattna spåren i snön, som då blev hårda. Minst 100 stockar kunde det finnas i ett lass. Längst fram på bocken fanns en bräda, och med fötterna styrde man bocken. Timmerköraren själv satt på en säck med hö på bocken och dess taggar. Höet fick hästen äta när det var dags för skogsarbetarna att sätta sig i skogskojan en stund. Jag var själv timmerhuggare något år, men ville inte fortsätta såga ner granar, och jag bestämde mig för att skaffa mig ett nytt jobb. Och jag åkte därför till Malmö en midsommarafton. Ganska snart fick jag ett jobb på Kockums varv, där det byggdes enormt stora fartyg av plåt. Jag gick en snabb kurs i svetsning, och sedan blev jag placerad inne i ett fartyg där jag och andra svetsare fäste ihop järnbalkar bland annat. Röken från svetselektroderna andades jag in, men jag hade alltid en svetshjälm över ansiktet, och anledningen var att jag inte skulle få problem med ögonen. Trots det så fick jag en gång uppsöka företagets läkare, för jag hade fått för mycket ljus från svetsningen i ögonen. Lite vätska fick jag i ögonen, och sedan blev allt bra igen och jag kunde fortsätta att arbeta. Jag minns att en enormt skicklig svetsare gjorde kanske det viktigaste jobbet, och det var att svetsa ihop enormt stora plåtar på utsidan av fartygen. Det fick inte, vad jag minns, vem som helst göra. Jag själv gjorde det aldrig någon gång under mitt jobb på skeppsvarvet. Halldor Paulsson.